Välkommen till lektion i samhällskunskap 1b idag. Vi håller på med vårt område världens konflikter och idag kommer vi att prata om teorier att använda i er uppsats och också vilka metoder ni kommer att använda i er uppsats. Hittills så har ni kommit så här långt som ni ser här på den här bilden i er uppsats. Vi jobbar med inledningskapitlet, alltså kapitel nummer 1 i uppsatsen. Och ni har skrivit en 1.1 inledning där ni har beskrivit varför ni har valt att arbeta med just den här konflikten. Och vad det är som intresserar er med den här konflikten. Ni har i måndags fått ett 1.2, ett syfte från mig. Och syftet. Det är ju samma för er alla. Och i det här fallet så är det att ni ska med hjälp av den här konflikten som ni själva valt undersöka hur de mänskliga rättigheterna och folkrätten har efterlevts i de här konflikten, både för individ, grupp och kollektiv. Det är ert syfte. Och ni har också fått en antal frågeställningar att arbeta med. Och frågeställningarna ska besvaras i del 2 av er uppsats. Och syftet ska diskuteras i del 3 av er uppsats. Idag kommer vi gå igenom 1.4 teori och 1.5 metod. Så det ska ni skriva i era uppsatser under dagens lektion. Och det är också så ni får närvaro på den här lektionen. Det är att jag ser att ni har arbetat i er uppsats. Sen har ni, vi tillsammans i klassen, jobbat med 1.6 bakgrund. Och vi har då pratat om 1.6.1 säkerhetspolitik under en lektion. Vi har pratat om 1.6.2 folkrätten och den internationella humanitära rätten. Det som också kallas krigets lagar. 1.6.3 olika slags konflikter. Det har vi också tagit upp så att vi kan dela upp vad som är en mellanstatlig eller en inomstatlig eller en internationell konflikt eller vad som räknas som krig. Alla de har vi gått igenom tillsammans och ni kan använda mig som referens på det. Är det så att ni har missat någon av de lektionerna och inte skrivit så söker ni själva upp fakta om det eller ta från de andra powerpointerna som jag har lagt i er kurs. 1.6.4, FN och de mänskliga rättigheterna. Det har vi ju gått igenom innan i förra området vi jobbar med. Och jag tänker att ni kan kanske använda lite av det här med att FN är en överstatlig organisation. Och hur det är uppbyggt och vad som gäller för FN och de medlemsnationerna de har. Ett av de här perspektiven vi kommer att prata om idag kommer att ha lite åsikter om det här med överstatlighet. Därför kan ni tänkas behöva ha det här och då tar ni och skriver den faktan ifrån det som ni redan kan sedan förra kursen. Ni kan antingen hänvisa till er lärobok som ni har fått utkopierade sidor av eller så kan ni hänvisa till den keynoten som ligger ute. Ni har också börjat jobba med 1.6.5, redogörelse över din egen konflikt. Och det tog vi upp i onsdags att ni skulle arbeta med var konflikten är. Det är bra att ha en karta kanske och visa var i världen den här konflikten är. Vad handlar konflikten om? Alltså vilken historisk bakgrund finns till den här konflikten? Finns det speciellt viktiga händelser du vill ta upp och speciellt viktiga personer? Och hur är det rådande läget just nu i konflikten? Men nu ska vi ta tag i teori. Och den teorin som ni ska använda just nu, det är en konfliktanalysteori. Och inom samhällsvetenskapen så finns det ju en mängd olika teorier som man kan använda. Men den här gången så vill jag att ni använder den här. En teori använder man för att belysa det resultat och den fakta man har tagit fram med ett lite ovanför perspektiv.
Man kan säga så att om man ska undersöka 100 bilar på en parkering och man inte har en teori att gå efter, så kan det bli svårt att titta vad är det man ska titta på de här 100 bilarna. Men har du en teori om att till exempel kvinnor kör röda bilar, ja, men då kan du ju gå ut och leta efter hur många röda bilar finns det på parkeringen och ta reda på hur många av dem som körs av kvinnor. Och då kan du antingen då säkerställa, säga att ja, din teori är rätt, eller säga nej, din teori är inte rätt. Eller diskutera om den är delvis rätt. Vi ska alltså använda konfliktanalysteorin. Och då måste du börja med att beskriva den här teorin så som du förstår den och som du kommer att använda den i del 3 sen, där du ska använda den som dina glasögon att diskutera med. Den här teorin som vi jobbar med är tre delar, och alla de här tre delarna samverkar kanske på något sätt i din konflikt. Någon kanske är starkare, någon kanske inte finns med alls, men ofta så samverkar de här olika delarna i en konflikt, och det är det som du ska, bland annat det du ska diskutera i del 3 på din uppsats. Så, vad går den här teorin ut på nu då? Konfliktanalysteorin har då tre ben att stå på. Ett är det realpolitiska perspektivet. Ett annat är det idealistiska perspektivet. Och det tredje är ett ekonomiskt perspektiv. Så den här konfliktanalysteorin vill alltså försöka se vilka orsaker är det till att din konflikt startar, och vilken orsak är det som är den främsta till att din konflikt startar. Realpolitiska perspektivet, den säger att stater alltid drivs av egenintresse. Så alla suveräna stater, de vill göra det absolut bästa för sig själva och de medborgarna som bor där, och bevaka sina gränser och bevaka sina naturtillgångar. Den här delen av teorin säger att alla stater kommer alltid att vilja ha mer makt än sina grannar. Och det är för att fortsätta bevaka sin egen suveränitet. Och den här makten visar man ofta med våld, eller att ha tillgång till vapen som skulle kunna användas att ge våld med, så att ens grannar är lite rädd för en. Enligt den här realpolitiska perspektivet så finns det egentligen ingen anledning att arbeta tillsammans med globala intressen eller överstatliga organisationer som FN. Den enda nyttan som de kan ha, det är att diskutera saker mellan, så att man kan avgöra vem som har mest makt och vem som ska få rätt, utan att man går till fysiskt våld. Annars så finns det liksom ingen mening med att diskutera. De här kommer fortfarande att vilja ha sitt egen intresse och sin egen land som det viktigaste, eller egna staten som viktigaste. Den här kan ju också användas på inomstatliga konflikter. Och då är det ju så att man, någon grupp i staten, vill ha makt över någon annan grupp i staten. Och då gäller det att visa att man har den makten och visa sig så stark som möjligt på olika sätt. Och vi tittade ju på Nigeria-konflikten och tittade på de här olika makterna inom landet som stred mot varandra och fick hjälp av andra stater runt omkring för att de hade egen intressen i. Så kanske kan man säga att det realpolitiska perspektivet är stort i konflikten i Nigeria. Ett annat ben som konfliktanalysteorin som vi har valt att jobba med här tar upp, det är det idealistiska perspektivet. Och enligt det idealistiska
perspektivet så är anledningen till att en stat går i konflikt med en annan stat idealistisk, alltså det som finns inne i människors huvud, alltså olika idéer eller tankesätt, missuppfattningar om vad en annan stat har gjort eller sagt eller innehar, kan vara religiösa eller politiska föreställningar om vilket sätt som är bäst att leva eller vilket sätt som är bäst och eller religion som är bäst att tro på. Det idealistiska perspektivet kan alltså tänka sig att olika religioner i en konflikt eller i en stat kan skapa konflikter. Och även det fanns ju i Nigeria, att man tittade på att den kristna delen i söder ville inte ge makten eller någon del av makt till den muslimska delen i norr, där den muslimska delen i norr då ville att hela landet slutligen skulle bli muslimskt. Alltså skulle man också kunna säga att konflikten i Nigeria skulle kunna ses ur ett idealistiskt perspektiv. Man kan också ta exemplet med Irak och där USA och Storbritannien bestämde sig för att anfalla efter det att man trodde att Irak hade tillgång till att göra kärnvapen, vilket är förbjudet i FN, att det är bara vissa stater som får ha tillgång till kärnvapen. Man trodde då att man hittade produkter för att skapa kärnvapen och ansåg att det var ett rimligt skäl till att attackera och anfalla, starta en konflikt mot Irak. Alltså skulle man kunna använda en idealistisk perspektiv på den iranska konflikten. Nästa del av den konfliktanalysteori som vi har valt att jobba med, det är det ekonomiska perspektivet. Och det här perspektivet, den säger ju att anledningen till att starta konflikter med någon annan, vare sig inne i landet eller mellanstatliga konflikter, handlar om ekonomi och resurser. Oftast så vill man veta vad speciella naturtillgångar som man behöver finns i staten eller i vilken del av staten. Om det är så att man har en naturtillgång som är väldigt angelägen för människor att få, som till exempel Kongo som har haft gummi, som blev otroligt viktigt när vi började köra bilar och behövde gummidäck. Eller som det fortfarande nu har en viktig naturresurs i kobolt som vi behöver för våra batterier till våra mobiler och bilar, för att de ska köra så långt som möjligt och vara laddade så länge som möjligt. Ja, då kan det vara nog för att starta en konflikt av något slag mot det här landet som har den här naturresursen. Olja, naturgas, vatten, det är andra naturtillgångar som är viktiga för oss och som kan skapa konflikter både inom stater och mellan stater. Vi har ju pratat om Sudan och konflikten om vatten. Och man kan också se på, som bilden här intill, oljan. När Irak anföll Kuwait så var inte omvärlden så saktfärdiga precis på att anfalla tillbaka och rädda Kuwait, vilket gjorde att det blev ett väldigt snabbt och kort krig med väldigt mycket resurser för detta lilla land. Och det kan ju sägas bero på ekonomiska perspektivet. Att Kuwait har väldigt stor andel av den olja som vi så viktigt behöver i världen. Då har ni de här tre perspektiven. Det ekonomiska perspektivet, det realpolitiska eller makt- och våldsperspektivet, som man också kan kalla det första vi tog. Och det ideologiska perspektivet. Jag vill att ni skriver upp alla de här tre perspektiven i er uppsats och att ni tänker på dem under tiden som ni undersöker er konflikt och funderar på, är detta en orsak till
att det blir konflikter i din stat eller inom din stat. Så du kan diskutera det sen så småningom i del 3. Då så, då ska vi ta upp en liten bit om metod också. Och metod, samhällsvetenskaplig metod, har vi ju arbetat med. Och nu gör ni det igen. Och man kan säga att en metod använder man ju för att berätta hur ska du få kunskap till det här arbetet. Och det beror på om du vill ha en intervju eller om du har en litteraturstudie eller om du har en enkätundersökning, så kommer du att få lite olika svar. Du kan också ställa olika frågor i din uppsats. Skulle det vara så att du intervjuar människor, ja, då får du ju deras tankar om den här konflikten. Är det så att du gör en enkätstudie, ja, då kommer du få attityder till den här konflikten. Men ni ska ju framför allt göra en litteraturstudie. Och det ska jag berätta hur ni ska göra på nästa sida. En litteraturstudie eller en skrivbordsundersökning, det är en kvalitativ undersökningsform. Du samlar olika referenser, och referenser är ju tidigare publicerat material, och sammanställer det genom att tydligt skriva vem du har hämtat det här ifrån utan att du kopierar det. Då är det citat. Du sammanställer de här referenserna, och det är bra om du får med dig referenser som är från olika sidor av konflikten. Kanske några som är utanför konflikten och några som är i konflikten, för att de kan ge olika perspektiv till det som händer. Och det du ska göra, det är att försöka utreda vad är det som faktiskt har hänt. En skrivbord eller litteraturstudie ger en överblick av hela området som studeras. Och den försöker göra en så objektiv syn som möjligt. Du ska använda APA-referenser genom hela ditt arbete. Och du ska skriva din referenslista på ett noggrant och bra sätt med både vem som är författare till artikeln, en länk till artikeln, när artikeln publicerades och när du hämtade den. Allt för att göra det så lätt för läsaren att kontrollera det som är skrivet. Tänk också på att din uppsats kommer gå genom urkund, så att du inte plagierar någonting som du tar något som du inte är obehörig till att använda. Det kan också vara viktigt att göra en källgranskning på det man använder. Och då kan man fundera på den referensen man tar fram. Är den samtida med händelsen som du skriver om, konflikten? Är den på något vis beroende av någon part i konflikten? Eller har den en tendens, försöker den här påverka dig att tycka någonting? Och vilken närhet finns det i den här artikeln som du använder? Om du funderar på dem, så kan du absolut använda en artikel som är från någon av parterna och som visst är subjektiv. För att du kan ju visa upp att den här sidan tycker på det här viset och den här sidan tycker på det här viset. Och sen kan du titta på hela området objektivt i din litteraturstudie om din konflikt. Glöm som sagt inte APA. Allting ska vara refererande i del 1 och 2 av ditt arbete. Var välgrundad. Nu får du skriva in den här teorin, konfliktanalysteorin, i ditt arbete och metoden litteraturstudie.